alltid helt accepterat att använda svart kajal runt ögonen eller ha smycken, tajta läderbrallor och sådär. Back your babies, de vet. Vi försökte bara göra våran grej, men sen får vi bara stryka ändå. Fast vi inte gör någon annan egentligen någonting illa. Det är bara att folk stör sig på oss. Jag förstår inte varför. Men det var så alltså att folk gärna muckade till gräl liksom, för att ni hade kanske färgat hår. Du var, hade långt blont. Ja, men man har ju fått stryk utan raggar och sådär. Så att, för att kinbena sönderslagna. Så det är ju bara kul egentligen. Backyard Babies bildades på allvar 1989, även om medlemmarna redan ett par år tidigare jammat och spelat ihop mest på skoj. 94 släppte gruppens första fullängdare Diesel and Power, men det var svårt att få riktig uppmärksamhet som ett glammigare rockband då. De flesta var inne på grunge och tyckte att Backyard Babies var ute och otrendiga. Nu 97 och förmodligen under kommande år också, så har glam och garage blivit det som är rätt, och grunchen känns istället hopplöst ute. Och Backyard Babies, de har bevisat i och med sin livslängd att de struntar i alla musikaliska trender. De kör kompromisslöst som de själva vill och har harvat på i motvind. Till skillnad från många andra band som gärna har vänt kappan efter vinden och efter vad som har varit inne. Grupper vars enda dröm är att slå och inget annat. Jag kan säga, jag kanske är lite hård mot unga band idag, men på min tid. Nej, men när vi började då var det så här att vi manglade ut demos, alltså du vet för fan vad det var veckopengar som gick till potto till det där. Jag menar, nu hör man så här unga som säger att och nu har jag skickat ut 15 demos, så det är inte ett bolag som har hört av sig. Den liksom verkar vara lite lat och sen lägger de ner efter ett år bara för att de inte fick ett skivkontrakt. Och gått inflation i skivkontraktsskriveri. Det har varit väldigt lätt under ett par år att få skivkontrakt faktiskt. Ja, det har ju med den här CD-skiten nu också lite, för att snart har ju folk CD-brännare hemma på något sätt. Och det är väldigt många band som släpper ut CDs allt för jävla tidigt. De skulle behöva göra säkert 5-6 demos till innan bandet kanske är moget för det. Jag tror band spelar för lite, alltså de sätter ihop en jävla konstellation och så gör de en CD, sen så skitsurar det inte händer någonting, sen plötsligt ska de stå på en scen, oj då. Så att jag menar, fan vi giggar, så vi höll på att gigga ihjäl oss under vissa år liksom. Spelat varenda busk i det här landet, så att det tror jag band borde tänka på jävligt mycket också. Imorgon öppnar en utställning Minnen. Vilket är ditt första minne av Dregen? Den snubben som gick på den andra skolan. Det fanns två stycken skolor som var så jävla stöddig och spänd, som alla i vår klass skulle nita när vi gick på skoldisco. Vilket är ditt första minne av Nicke? Jag tyckte väl han var en jävla idiot. Tyckte han var helt jävla dryg i huvudet. Det är alltså jävligt svårt för mig. Det är sant alltså. Men vi älskar ju honom nu liksom. Vi har en stor familj i bandet liksom. Men i början var det fan inte lätt alltså. Och Egan sa till mig att du får ju skärpa, han är ju schysst för fan killen. Mitt första minne av Johan, det var väl... Nej, jag kommer inte ihåg. Men det lär väl vara att någon gång... Du och jag hade ju ett band ihop med han Blomman. Ja. Då kom Johan upp med sin motto och hängde, för han hade ingen gitarr, så han var så avundsjuk. Jag spelade trummor då. Ja, det var... Nej, jag, min första minne typ, det var ju den där Blomman med Dregen och... Massa, man... Blomman är en kille från Nässjö då, alltså. Som man söp. Trodde man typ man var 14-15 bast och Dregens föräldrars lilla villa. Historien om Backyard Babies sträcker sig tillbaka ända till 1987 när Dregen, Johan, Peder och Nicke började spela tillsammans. 89 tog de namnet Backyard Babies och den första demon kom året därpå. 91 släppte de sin debuttolva Something to Swallow som var väldigt glammig. Hemma i Nässjö hade folk lite olika meningar om bandet. Raggarna på torget tyckte att killarna utmärkte sig lite väl mycket med deras då långa hår och smycken och läderbrallor. Det kunde gå riktigt vilt till när Backyard Babies visade sig på stan. Och det där är lite av temat i den nya videon Look at You.
försökte bara göra våran grej, men sen får vi bara stryka nu. Fast vi inte gör någon annan egentligen någonting illa. Det är bara att folk stör sig på oss. Jag förstår inte varför. Det var så alltså att folk gärna muckade till gräl liksom, för att ni hade kanske färgat hår. Du var, hade långt blont. Ja, men man har ju fått stryk utav raggar och sådär, så att har kinbenen och sönderslagna. Mitt första möte med bandet var demokassetten Diesel and Power som kom 92. En kassett som också hamnade hos hårdrockens Magica the Hex. Vanessa Warwick på MTVs hårdrocksshow Headbangers Ball som fanns på den tiden. Vanessa, hon älskade även hon gruppen och bjöd in dem till showen. Ett stort karriärsteg för ett litet band från en liten stad i Småland. Men när Backyard Babies började satsa som mest på musiken var glamrock ganska otrendigt. 92-93 gällde grunge. Kajal, läder och toperat hår hade ersatts av flanellskjortor och avklippta militärbrallor. Jobbigt och jobbigt. Vi har liksom inte riktigt tittat varken åt höger eller vänster på vad det är som gäller, utan vi spelar det vi känner för spel, och just nu är det däremot jävligt kul att man får uppskattning för vad vi gör. Och om 10 år så vet fan vad det är för trend, men vi kommer fortfarande sitta här och säga samma sak. Ja, men sen är det inte att vi har inte heller varit så här hela tiden på våran. Jag menar att, okej, okay, Eddie Vedder har inte spelat så stor roll för mig, men just som Nirvanas tidiga album, det lyssnade vi på redan då. Fast vi kanske inte, bara för att de var populära, behöver man inte se ut och vara som Nirvana. Jag tycker vi ser fina ut så här, ja. Om man ger sig fan på en grej som man vet själv är bra, fast folk är tröga och inte lyssnar, så är det liksom bara att köra sitt race och inte vika en tum. Kompromisslöst. Så sitter man på tornen en vacker dag. Jag lovar. Jag har aldrig haft direkt tanke med att bli världens största band heller. Bara vi får rocka och göra det vi tycker är bra, så kan vi säkert tillfredsställa ett gäng andra folk också. 94 släppte de albumet Diesel and Power, och i början av nästa år kommer album nummer 2, Total 13. Backyard Babies har influerats av en rad olika akter, allt ifrån New York Dolls till Guns N' Roses. Jag tog upp några akter som jag förmodade att Nicke Borg och hans mannar berörts extra mycket av musikaliskt. Vi började med ett riktigt klassiskt rockband från Finland. De betyder ganska mycket där i början, tror jag. Det var lite också för att de var skandinaviska, så att man kände liksom att man behöver inte bara vara från New York eller London för att göra någonting liksom. Så att de tog man åt sig ganska mycket där i början. Utan Hanna Rocks inget Motley Crue, fast utan Motley Crue så blev det inget Hanna Rocks, om man säger. Det handlar ju om bilar och sånt, och när man inte har körkort typ. Och när man dricker, väl, eller dricker och kör. Ja, precis. Det ska man inte göra. Nej, det är inte man. Aldrig. Först om att det var roligt, sen så blev det kul längre. Du avfärdade dem redan så tidigt. Jag tycker nog att de hann att skrapa ihop lite mer än första. De sålde väl lite för mycket skivor, tror jag. Hade de inte sålt så mycket skivor, de tyckte att de var jättebra. Men det är otroligt att ett sånt, om man säger egentligen pissigt band, kan sälja så jävla mycket. För de blev ju trots allt jävligt stora. Mian är jävligt bra på trummor. Oh. Alla våra folkhusfester i Nässjö har alltid remotes på. Alltså, de har faktiskt varit med ända från första början. Det måste väl vara ett av... Tycker man inte att Ramones är världens bästa punkband, så är man ingen punkare. Ja, det är fan sant. Ja. Mm.
Det är en polare till oss i Linköping som heter Koster som visade sig bandet första gången. 91 kanske. Hon skilde. Ja. Nej. Men det var i alla fall i samband när de släppte den här självtitlade plattan. Den som var Between Heaven and Hell efter det alltså. Och det sa han att vi lät jävligt mycket som Soldier Storch. Och jaha, vad är det för jävla skitpunkband för nu så ungefär. Så började man lyssna på det. Och sen har vi nu turnerat med dem då i både i Europa och USA. Och vi är lite trevliga snubbar. Come on baby, stay the night. Don't waste my time with hide and seek. Just för Backyard Babies var också att vi har alltid haft, när jag snackar om Nässjötiden, alltså under vår uppväxt då, när vi började så här med musik och sånt, så var vi alltid med äldre folk också. Och det kändes, de gillade inte vårat faste Pussycat och Guns N' Roses, utan de gillade ju som sagt Nomads och allt det där, och Dollcops och Junior Carbide. Sinners var ett band som vi lyssnade helt mycket på. Sinners första platta är ju, och andra, för en del. Skit på. Men det var just det att det blir lite som mamma och pappa. Man vill inte riktigt lyssna på det som de äldre gör. Först och andra håller ju högklass. Det är bäst. Jag tror att de strular rätt mycket i band. Jag vet inte, det bråkar och grejer. Och så. Det är Spinal Tap, det vet man. Man kan ju fan ta med en bossa egentligen i bandet. Det går inte. Nej, jag tror att det blir jobbigt alltså. Ja, det är nog jävligt jobbigt. Man börjar sälja skivor också. Men de är väl det bandet som har förvaltat Rolling Stones bäst. Utan Kiss har jag inte spelat. Kiss är ju, det är liksom nummer ett för mig. Jag håller med. Jag gillar Kiss. Hellre än Guns N' Roses. Ja, fy fan. Det är otroligt. Det går inte jämfört. Jag har aldrig gillat Kiss så jävla mycket. Första Guns N' Roses-plattan var ju väldigt betydande för oss. Inte för Pera kanske, men för mig. En 40 minuter lång orgasm. Du håller absolut inte med här. Du kanske var inne på... Jag håller väl med Degen och alla. Jag lyssnar på allt liksom. Mycket liksom. Och du hade ju svårt för Guns N' Roses spelare. Ja, det har jag alltid haft faktiskt. Vad är det som är så jobbigt med dem då? Jag vet inte. Jag gillar inte sången. Ja, det är ju det. Ja, det kan man säga. Jag gillar inte Axel helt enkelt. Men Slash går bra? Nej, jag vet inte. Ja, han var fan... Vi spelade ju på den där Gibson... grejen ihop med, eller vi spelade ju aldrig ihop med han, men vi blev tillfrågade att göra det, och vi tackade nej till det för vi trodde att han skulle vara en riktig sån jävla idiot, men det visade sig att snubben var trevlig, jävligt schysst och hade fruktansvärt bra koll på nya band, och han hade koll. Backyard Babies spelar tillsammans med Clawfinger och Drain i Malmö på KB den 17 december, på Warehouse i Göteborg den 18 plus den 19 december på Electric Garden i Stockholm. Och i slutet av januari släpps alltså Backyard Babies platta Turtle 13 som lär...